ska titta på en annan lista hur man kan göra med sin trädgård. För det går att göra andra saker också. Så här, placera buskar och träd i utkanten av trädgården. Mm. Mm. Då stannar de där. Det är just för att fästingarna trivs och deras värddjur som då kan släppa ifrån sig fästingar. De förekommer ju inte så mycket på den öppna gräsmattan utan mer i kanten mellan skog och öppen mark. Och det är ju där man helst ska ha buskar och träd. Och där är också fuktigt så där kan fästingarna leva längre än på den öppna marken. Mm, de gillar inte torr mark. Träspån eller kalkkalkigt grus runt om trädgården? Ja, om man har kalkkalkigt grus då är också det har den effekten att det torkar ut fästingarna. Det skadar deras hud och gör att de förlorar vätska, vatten och torkar ut på det sättet. Och så torr gräsmattat pratar vi om. De trivs ju i fuktig mark. Staket och finmalen. Staket ja, det blir med, lite sådär. Nej, det är för att i Uppsala utkanter så har vi problem med rådjur som kommer in i trädgårdarna. Och det är inte bara det att rådjuren är trafikfarliga och äter upp tulpaner utan det är framförallt det att de för in fästingar i villaträdgårdarna. Har man ett staket som det får vara ganska högt, 2 meter åtminstone högt, för att inte rådjuren ska hoppa över det. Ja, det är mycket man kan göra men ändå verkar det som att det här lilla spindeldjuret, för det tillhör spindelfamiljen, kan överlista väldigt mycket. Men jag tycker inte man ska vara så där jätterädd nu för fästingar, utan det finns alltså möjligheter, om man har de här kunskaperna så kan man skydda sig ganska väl. Och det är inte så många, ska vi säga. Alla fästingar bär inte på. Nej, det är kanske en tredjedel som bär på borrelia. Och de flesta som blir bitna av en borrelia-infekterad fästing, de blir inte alls sjuka. Mm. Det är kanske 1% eller något i den. Tack så mycket.